Otroligt. Let's go! Hallå allesammans, varmt välkomna ska ni vara till dagens FIFA-video. Idag hörni så är det torsdag, ni vet vad det betyder som vanligt. Weekend League och Division Rivals belöningar. Den här veckan var varken bra på Weekend League eller Division Rivals. Och anledningen till det är att jag chokade guldet igen. Vi slutade på 19-11. Det är andra gången jag slutar på det resultatet nu och det är väldigt, väldigt irriterande. Jag ska försöka dra guldet nästa vecka. Division Rivals så brukar vi vanligtvis komma rank 1. Men den här veckan så vi 154 varit bortresta lite grann. Vi var faktiskt i Rom och kollade på Champions League med de som vann tävlingen. Så vi hade innan FIFA 19 släpp. Så har ni som följer mig på Instagram har redan sett vart vi var någonstans. Så vill ni följa mig på Instagram och se lite sånt där så finns det en länk i beskrivningen till det. Men som sagt, det är torsdag idag, det betyder alltså att det är Weekend League och Division Rivals belöningar. Vi har ett helt okej Team of the Week faktiskt, som jag tänkte att vi ska gå igenom här i bakgrunden. I mål så har vi alltså Pavlenka, ser ut som ett helt okej kort faktiskt. Vi har backlinjen så har vi Cagliuri, han har också fått ett SPC-kort, Bundesliga SPC. Vi har Alexander Trent Arnold som jag pratade om i min Winter Upgrade, som jag tror kommer bli uppgraderad ännu mer. Vi har Mikael Lang också. Ser väl inte ut som det bästa kortet. Vi har Arsenal-spelaren och legenden Santi Cazorla som har ett femstjärniga felfot, femstjärniga finter. Inte superroligt kort kanske, men det hade varit lite känslosamt att få honom just för att han har spelat i Arsenal. Vi har alltså Eriksen här som har fått sin första inform för året. Det ser ut som ett väldigt, väldigt bra kort måste jag säga. Och jag hade blivit ganska nöjd att få det även fast han spelar i fel lag. Stämmer bra det, japp. Vi har också Balde Diao som får sin första inform för året. Det här ser ut som ett väldigt, väldigt bra kort för att vara 83 rated och ett kort som jag skulle kunna tänka mig att använda. Det är också Douglas Costa här på vänster mittpositionen som ser ut att ha ett väldigt, väldigt bra kort. 96 pace, 77 skott, 83 passning, 92 dribbling, 5 stjärniga finter. Vi har också Super Sub Lozano som var väldigt använd förra året om vi ska säga så. Han har fått sin första inform för året och det ser ut som ett väldigt, väldigt bra Super Sub kort. Vi har också Taubin här på strikerpositionen som ser ut som ett bra kort. Jag hade nog kanske kunnat tänka mig att spela någon som kom faktiskt, inte som striker, men ett väldigt bra kort. 86 rated, 85 pace, 83 skott, 84 passning, 86 dribbling, 73 fysik, ett väldigt, väldigt bra kort för att vara 86 rated. Vi har också en Sterling som har fått sin första inform för året. Det här ser ut som ett helt okej kort. Jag har aldrig varit något riktigt stort fan av Sterling, men det ser fortfarande ut att vara ett ganska bra kort faktiskt. Så det var startelvan, det ser ganska bra ut måste jag säga. Och på bänken har vi Boutel, Silvestre, vi har Aaron Moy, Bongonda, Stuani, 85 rated, Santi Mina som ser helt okej ut, Luis Adriano, Nardi, Escobar, Coco Corella, Luke Bacchio och Hein. Som sagt, ett helt okej team of the week. Vi har många bra offensiva spelare och lite mindre bra defensiva spelare, men det gör faktiskt ingenting. Jag skulle kunna tänka mig typ en Douglas Costa, Lozano, Sterling. Jag hade blivit nöjd med ganska många i den här startelvan måste jag säga. Till och med Trent Arnold, för det ser ut som ett ganska bra kort på högerbacken. Men som sagt, jag tror jag slutade rank 2 i Division Rivals. Vi hann inte spela så mycket, så yes, det blev alltså rank 2. Och då kan vi välja mellan 50 000 mynt, ett guldpaket Premium Jumbo, ett sällsynta spelare och ett megapaket. Och sen har vi såklart alternativ 3 där det är samma sak som i alternativ 2, fast det är två paket av varje och de är untradeable. Men vi tar alternativ 2 som vanligt som sagt. Och det är lite sämre packs än vad det brukar vara i rank 1. Men som sagt, jag hann inte spela tillräckligt mycket för att bli rank 1 den här veckan. Jag tänker att vi går igenom hur mycket poäng som behövdes för den här veckan. Jag tror det var ganska lågt faktiskt. Och som ni ser så slutade rank 1 på 23 330, vilket är väldigt, väldigt lågt. Rank 2 på 15 580, jag hade 16 670. Rank 3 var 60 090. Så det var ganska många tusen poäng upp till rank 1 som jag inte hann spela. Men det var helt okej ändå med rank 2 belöningar för att inte spela så jättemycket. Men jag tänker att vi tar och hämtar våra för Champions belöningar också. Som sagt, slutade på en guld 2 den här veckan. Och det var 19 vinster och 11 förluster. Så det var alltså en match ifrån jag förlorade min sista match med 4-3. Och det var väldigt, väldigt frustrerande. Men vi får alltså två stycken player picks. Vi får ett sällsynt guldpaket och två sällsynta megapaket. 45 000 mynt och så får vi inkvalning till den här veckans Weekend League. Frågan är vi kan toppa förra veckans player pick där vi alltså fick inform Van Dijk, den röda Van Dijk som nu spelar i mitt lag. Jag tror inte vi kan toppa det, men jag hoppas det i alla fall. Eriksen, Sterling, Lozano, Taubin. Det finns ganska många spelare som jag vill ha i de här player picksen. Vi tar och väljer den första player picken. Kom igen nu EA, kan vi få någonting bra i den här player picken? Oh! Det här hörni, riktigt, riktigt bra player pick på första. Santi Cazorla, Douglas Costa, Alexander Arnold och Hein. Det är såklart att vi tar Douglas Costa där. Riktigt, riktigt insane kort och en riktigt, riktigt bra super sub. Jag hade kunnat tänka mig att ta Alexander Arnold också, men inte när vi får Douglas Costa. Hade det varit någon annan spelare istället för Douglas Costa hade jag lätt tagit Alexander Arnold. Men vi tar alltså Douglas Costa, 87 rated på första player picken. Riktigt, riktigt insane första player pick. Andra player picken, kan vi få någonting bra i den här
också. Pavlenka, Nardi, inte lika bra, inte lika bra, men jag ska inte klaga alls. Frågan om vi kanske tar Pavlenka ändå, eller ska vi ta Santimina? Jag tror nog jag tar Pavlenka på den här. 84 rated och Santimina, ja, jag vet inte, jag tycker inte han ser superbra ut. Så vi tar alltså väldigt Pavlenka. Väldigt, väldigt bra playpicks ändå. Pavlenka och Douglas Costa blir den här veckans playpicks. Så vi tar så skickar de två till klubben. Jag är väldigt, väldigt nöjd med de här veckans playpick. Glöm inte att lämna en kommentar vilka playpicks ni fick den här veckan. Det är väldigt, väldigt kul att veta. Vi tar och går vidare till packsen då som vi fick från både Weekend League och Division Rivals. Jag har gjort lite SPCs också så vi har lite mer. Så vi har alltså 9 stycken paket. Vi har ett paket med blandade sällsynta spelare. 2 sällsynta megapaket. Ett vanligt megapaket. Ett sällsynta spelare. 2 stycken sällsynta guldpaket. Ett guldspelarpaket Elite och guldpaket Premium Jumbo. Så vi tar och börjar med paket med blandade sällsynta spelare. Ska vi röra oss bortåt helt enkelt och se vad vi kan få för bra i den här packopeningen. Ingen åker till första, det är inte ens en board. Ska vi se vad det är för kort. Brasilien, höger mitt, Lucas. 82 ratade då, det är inte helt illa. Ska vi se om det kan vara några bra silvers också. Det är ju ganska många silverspelare som säljer för väldigt, väldigt mycket beroende på vilken liga de är ifrån. Här ska vi se 1 och 5 av. Det kan nog vara en lite coins i honom också. Royer spelar i New York Red Bulls. Rudy tror jag inte går för jättemycket. 800 coins. Adam, ska vi se... Nej, han går inte för sådär mycket coins. Vi tar och skickar allting till klubben så kollar vi vad de kostar i efterhand helt enkelt. Ett helt okej paket ändå. Börjar med 82 rated, får väl klassas som helt okej. Vi tar och kör guldpaket Premium Jumbo. Det här är alltså 7 stycken sällsynta kort, 24 kort, 7 stycken sällsynta. Det är ingenting bra alls. Är det ens ett rare kort håller jag på att säga? Ja, Tyskland, CM... Emre Can 80 rated. Just det, alla Juventus-spelare har fått nya player faces, vilket är ganska nice. Nej, Daily Blind också, det var inte världens bästa pack om vi säger så. Vi tar och skickar allting till klubben och går vidare. Okej, alltså guldspelarpaket är lite sällsynt. Guldpaket, sällsynta spelare, megapaket. Frågan är om vi kanske tar... Vi tar nog sällsynta guldpaketen. Det är alltså 12 stycken kort, alla är rare. Kan vi få någonting bra? Ingen walkout tyvärr, det är en border i alla fall. Ska vi se vad det är för boards, var något bra land snälla. Brasilien, forward. Ajajaj, William José, 83 rated. Alltid bra att ha 83 ratade spelare i klubben. Frågan om han går för någonting, jag tror inte det. 2000 coins typ. Vi tar och sparar honom i klubben i alla fall. Gå vidare till nästa pack. Vi kör nästa sällsynta guldpaket. Kan vi få någonting bra? Det är ingen walkout i det här heller tyvärr. Dock en border till. Ska vi se vad det är för land. Belgien snälla. Tyskland. Målvakt, är det Baumann? Nej, det är Leno, 84 rated. Jag trodde det var Baumann. Jag brukar nästan få Baumann i varenda packopening som jag gör. 84 rated Leno, han går nog för lite coins faktiskt. Och samma sak här, 83-84 ratade spelare är alltid bra att ha i klubben. Jag vet att jag säger det för typ varje 83-84 rated, men det är verkligen så, för det kommer ju SPCs lite då och då, och då gäller det att ha spelare i klubben. Vi har alltså 2 sällsynta megapaket, ett megapaket, ett sällsynta spelare och ett guldspelarpaket Elite. Vi tar och kör megapaketet först och sen kör vi guldspelarpaket Elite. Är det efter det? Kom igen nu då, oh, det är en walkout, kom igen nu då. Kan det vara någonting bra? Kan det vara något bra i den här? Det är ett vanligt kort. Spanien, kom, det är David Silva. Det är en David Silva. Det är 89 rated ändå. Ett riktigt, riktigt högt rated kort. Men jag tror inte han går för jättemycket coins tyvärr. Men det är en walkout i alla fall, jag ska inte klaga. Han är nog minst typ 35-40k skulle jag tro, med tanke på att han är så högt rated. Om inte annat så sparar jag honom i klubben och har till SPCs och sånt där. Det kommer lite ikon-SPCs som jag kanske gör i framtiden. Men som sagt, ett helt okej paket. Det kan faktiskt vara någonting mer i det här paket. Kan det vara något? Lens är det bästa. Vi tar och kollar vad David Silva går för. 30-40k någonstans där. Helt okej faktiskt, inte så jättebra, men inte jättedåligt heller. Jag ska inte klaga, det är en walkout i alla fall. Och vi har många packs kvar. Vi tar så guldspelarpaket Elite. Så tar vi avsluta med 50k-packen. Så tar vi sällsynta megapaketen efter det. Det är ingen walkout i det här, det är en border i alla fall. Nej, det var inte alls det, wow. Jag blev jättelurad. Spansk mittback Marcano, 82 rated. Jag tror jag bytte in honom i SPC för någon dag sedan, så det är nice att få tillbaka honom, I guess. Pablo Sarabia, Muriel, Coyote. Nej, det här var väl inget paket att ha alls i princip. Suarez, Wendel, vi tar och skickar dem till transferlistan. I och för sig, vi skulle faktiskt kunna göra så att vi listar honom direkt. Okej, 3 paket kvar, sällsynta spelare och 2 stycken sällsynta megapaket. Vi tar sällsynta megapaketen och så avslutar vi med 50k-paket. Kan vi få en till walkout? Det är ingen walkout i det här. Det här är i alla fall en border. Ska vi se om det är något bra land. England kom. Är det Dele Alli? 85 rated. Nej, 84 till och med, inte 85. Ska vi se om han går för någonting. Det kan fortfarande vara någonting helt okej till i det här packet. Laporte, Sigurdsson. Vad kan Alli gå för?
Aha, oj, han går ju faktiskt för lite coins, typ 6-7 tusen, vilket är helt okej. Okay. Laporte har vi också skickat till transferlistan. Vi kollar om det är någonting bra i dubletterna. Jag tror nog inte att det är det. Bakayoko, han tar vi och discardar. Zapp, bort med honom på direkt. Okej, okay, 2 stycken paket kvar. Vi tar det sista sällsynta megapaketet. Kan vi få en till walkout? Kom igen! Det är ingen walkout. Ah, det är en border i alla fall. Ska vi se vad det är för land. Var några bra boards. Tyskland, CM. Ah, Draxler. Jag tänkte, vem är det där? Tysk CM och PSG. Men så kommer Klopp på. Det är ju såklart Draxler, 83 rated. Inte riktigt vad man vill ha. Alltså, Werner tror jag inte går för någonting heller. David Villa som nyligen sa att han skulle lämna New York City. Dembélé tror jag inte går för någonting heller. Nej, typ 1000 coins, Muslera. Det här var ju ingen pack alls. Det var ju jättedåligt det här paketet. Ja, det var inte så att det var superduper bra paket den här veckan faktiskt. Vi tar sällsynta spelare som är det sista paketet. Det är alltså 12 stycken spelare. Alla är rare. Kan vi få en walkout i det här paketet? Det får vi tyvärr inte. Vi får alltså en walkout idag bara. Det är en border i alla fall. Kom igen, var något bra. Colombia, hög i mitt. Cuadrado. Varför inte Davinson Sanchez eller någonting? Juan Cuadrado. Vet inte vad han går för faktiskt i coins. Dost, Horn, ja det är muck. Alltså det är 83-84 ratade spelare. Cuadrado, vad går han för? Så typ 6000 coins. Det är ju inte bra alls. Vi tar och skickar de där till transferlistan. Samma sak med de här. Tar vi skicka till klubben. Det föräldiskardar vi. Det bästa den här veckan var alltså Douglas Costa i våran player pick, som jag är väldigt, väldigt nöjd med faktiskt. Och vi ska ta och titta på hans kort en gång till innan vi avslutar dagens video. Här har vi alltså hans player pick. Här har vi alltså hans inform, 96 pace, 77 skott, 83 passning, 92 dribbling, 67 fysik, 3 stjärnor felfot, 5 stjärnor finter. Det ser ut som ett väldigt, väldigt bra kort. Jag kommer definitivt använda honom som super sub. Annars var det kanske inte de bästa rewardsen. Jag fick kanske ihop typ 150 000 coins någonstans där. Det var inte det sämsta jag fått i alla fall, men det var inte det bästa heller såklart. Men det var allt för dagens video. Tack så mycket för att ni kollade på den. Glöm inte att lämna en like om ni vill se mer sådana här videos. Glöm inte heller att prenumerera så ni inte missar några videos. Vi är snart uppe på 20 000 subs, vilket är helt insane. Tack så mycket för att ni kollade på dagens video. Ha en fortsatt trevlig dag, så hörs vi. Tjus!